Steffe! Shut the fuck up! Drog han direkt. Steffe! Ja, han drog på direkten. Steffe, help! Help! Robert! Du blir talad, vi kan gå ner. Kan vi klippa ner på lådorna i mitten? Nej! Så en skåde död. Vänta, du kanske kan resa mig. Ja, det är en springer. Här. Gå in i trappan och försök resa mig igenom stängslet. Han har ett stekpanna eller något sånt. Går det? Nej, jag får inte till vinkeln. Jag kan väl ta hjälp här om ni vill. Jag kommer. Så snabbt jag kan. Många roster. Jag ser en. Han springer fortfarande ifrån. Jag suger! RIP! Åh, han tog! Jävla coolt! Jag kan inte slota dig. Båda skålsen är döda nu som är här. Okej, okay, ja. Nice. Det hade varit coolt om man kunde